Kan vi kolla läget på en gång? Känns det, Daniel? Verkar det okej? Ja, det är första gången i finalen så... Det är lite nervöst? Ja, det känns lite mer annorlunda än semifinalerna. Ja, det är lite på riktigt nu alltså. Lite på det rätt. Ja. Man kan undra, tyckte du att det var skönt att du fick 30 minuter extra i morse? Absolut, i synnerhet på uppgiften.